semifinal, Chris. Man håller pucken i svensk zon där. Wallmark med pucken och försöker att lägga in den i mål. Och lyckas också med det. 6-3. Och jag älskar JVM och att Sverige är i semifinal. Ryssland väntar. 6-3 Sverige. Och det är rätt att det är Wallmark. Han har gjort en bra match. Han har egentligen gjort sin första riktigt bra match. Och han visar att han inte bara är en powerplay-specialist. Åtminstone inte i det här sammanhangen. Varit duktig i vinna tekningar, bra i boxplay. Jag håller med dig. Han gör sin bästa match.